Den här veckan tänkte jag faktiskt köra från mitten. Eller jag tänkte börja från mitten helt enkelt. För jag har lite saker som jag tänkte ta upp. Vi kör igång. Första takterna. Lite halvskumt, men jag har visst lite saker som jag tänkte ta upp. Först och främst de här. Det där missade jag helt förra gången. Alltså, det är så självklart när jag väl ser det. Varför så gäller det liksom inte tidigare? Det är så självklart när jag ser det. Det är klart att det liksom, det blir så. Sen den där tonen kommer jag inte ihåg just nu. Var det också så strikt? Det kanske det var. Det här stället hade jag, så jag tänkte att jag skulle köra igenom det en gång. Så vi kör bara ton för ton en gång. Så blir det, tror jag. Okej, vi kör lite fortare en gång då. Stråk då. Som sagt, andning på det stället. Jag har det här stället också från den där ettan. Sen är den där fyran, det är lite krångligt och sen tillbaka till tvåan. Så vi kör det. Ton för ton då först. En gång till. Jag tror, jag har ingen aning, men jag tror att jag kommer fel på fyran när jag går upp där. Men vi körde ju stråk en gång också. Och egentligen har jag ju slutet där också. Och gå igenom. Nej, alltså jag tror jag tar slutet lite enskilt. Lite enskilt, bara gå igenom slutet i en video. Ja. Så jag kör lite av början. Förra gången körde jag lite utan slut också. Men vi körde bara rakt igenom. När jag kommer upp i den där ettan. Och från det till ett. Eller ja. Yes.
också förra veckan tror jag. I halvläget eller vad det heter. Vi körde topp och ton en gång. Sen har vi faktiskt det som kommer där nedför, eller sådana tajter i allmänhet tror jag. Jag tänker på från den trean, därför jag tror att jag kom lite fel. Jag tror det var så på lektionen i alla fall. Jag kom lite fel på den. Lite låg eller lite hög eller någonting sånt. Likadant där tror jag. Kanske där, men typ där. Från den där ettan. Okej, det är faktiskt allt jag tänker ta och nämna den här veckan. Jag tänker att jag kör riktigt in mig lite mer på slutet bara nästa vecka. Så tagga en hel video med slutet nästa vecka. Yes. Vi ses någon gång nästa vecka.